Borde du komma upp lite? Jag vävar, tycker du? Ja, men alltså, du är ju alltså, på riktigt. Jag är stabil! Hur liten är du? Jag är en och en halv meter, men det är någon som är jävligt stolt över. För det är inte bara jag, det är också downstairs. Det är liksom, minus. Det är en av frågorna jag har fått. Mm. Är den en och en halv meter också, eller? Det stämmer. Facts! Men liksom, är det någon som kan hantera en och en halv gånger en och en halv? Det är ganska svårt. Det är, som du säger, det är inte alla som kan. Det finns en få par utvalda som vill jag inte nämna vid namn. Kim Kardashian och så vidare. Men det är inte alla som kan hantera den. Det är därför jag lever celibat mest av tid. Ja, det är celibat nu? Ja, jag lever celibat i säsonger. Okej. Ungefär som att man har en vit månad. Exakt. Men du, exakt. Okay, är det celibat nu? Just nu, ja. Nu, ja. Ja, här och nu är jag celibat. Jag vet inte vad försöker du mena. Jag vill ropa in i någonting, men jag avstår. Kan man konstatera att du är singel? Då, med andra ord, eller? Jag skulle inte sträcka mig så långt så att jag är singel och övergiven. Så här. Jag har en par ballar i luft, men... Vad hade du ett par? Ballar i luften, men jag försöker hantera dem varsamt. Ballar i luften. Jag vet inte om det. Men vad då? Alltså, gillar du killar eller? Nej, jag skulle inte sträcka mig så långt att jag gillar killar, men som du hörde, jag har en rejäl snabel. Så den är inte bara en, utan okay. En och en halv meter är givetvis en bra par snablar. Ja, jag fattar. Alrighty, det är snart. Okej, jag fattar. Du är lite otydlig. Det skulle jag inte hålla med om. Men du däremot verkar inte alla hästar sall. Men det är lugnt. Har du tagit sprutorna? Ja, jag är helt sprutad. Men det var också jag som var... Jag var ju och debatterade innan vi kom. Därför var jag sen. Jag var på gymmet, men sen jag sagt till regeringen att vi skrotar restriktioner, det är lugnt. Uh-huh. Det är ingen pandemi längre. Jag snackade med doktorer i Schweiz. Ja. Och Warszawa, vi hade lite utbyte, vi snackade zon. Och då kom jag fram till den här att vi lägger ner det här. Vi välkomnar sommar och vår med öppen famn. Och sen kör vi därifrån bara, kolla vad som händer. Bara, vad är det med? Jag trodde ju att det var Magdalena Andersson som skulle ta det här beslutet om att vi lägger ner. Ja. Du menar att det är du? Ja, bakom varje stark kvinna finns en liten man på en och en halv. Snabel. På en och en halv snabel eller på? Det kan tolkas hur vill man. Går det med träningen då? Alltså blir du stark? Jag tycker liksom att du ser ut att vara i samma fysisk form hela tiden. Blir det aldrig lite liksom... Tack. Jag tar den verkligen som en kommentar. Jag har ju legat i. Jag gjorde den här 116 weeks av hell. 116 weeks? Du ser. Det är länge. Jag vet. Men hur fan orkar du det? Ja, men jag har stamina, jag har drivkraft. Jag har ju det jag har. Ja. Jag har testosteron. Ja. Så räcker jag bli över. Jo. Så jag bara kör. Yeah. Är det verkligen ditt hår? Yeah. Du ser, alltså, det är stabilt. Får man känna på det? Ja, på egen risk, på egen risk. Vi har varit med om en och annan. Det känns lite torrt. Japp. Det är det nya. Jag vet inte om du verkar inte så... Pardon me, men... Ja. Du verkar inte så inskolad, det hänger med nyheter och sånt här. Men det nya är ju att torka ut håret. Mm. Det är nya, torka ut dig själv. Mm. Alltså, drick ingen vatten, drick ingenting. Inga kemikalier på kroppen. Sen tar du en rejäl isbad i 4,5 timmar. Okay. Och så dricker du upp isbaden efter. Och så håller du dig på den här i 3-4 månader. Uh-huh. Och så gör du samma procedur igen. Det är det bästa. Du ser min hår, den har hållit i... Det är torrt. Ja, det håller. De har sett, vad heter det, Lejonkungen. Ja, just det. Det här. Ja, den. Det är ju taget från min liv. Jo. Är det inspirerat från dig? Men? Ja. Alltså, vi gav den scenen till dem. Vi sa så här. Gick det till. Ja. Så farsan tog mig upp. Ja. Och skrek ju. Vi bodde ju, vad fan var det här? Aspudden. Aspudden? Okay. Där, de har en liten... På höjden då? Ja, de hade, vi bor inte där, jag växte inte upp där, men nej. Det var där och då. Men det var innan de byggde husen. Mm. Så det var bara en fält, det var en savannen. Mm. Så han sträckte mig upp. Hur länge sedan var det här då? Det här var, vad kan det vara, 15 år? Jag är ju 15 år, så det var 15 år sedan. För 15 år sedan? Okej. Det måste vara det. Är du bara 15? Jag vet! Är du imponerad? Kan du sjunga låten också? Jag vet.
Jag vill inte säga för mycket. Du kommer dra ner videon från YouTube, rättsliga, du vet. Okej. Fick du... Jag fick någon sorts rysning, men jag vet inte om det var bra eller dåligt. Oh shit, jag med. Ser du, det är en finger där. Jo, jag ser det. Ja, den där är ju inte dålig. Den där är ju inte dålig. Så jag har den här också. Okej. Nej, jag ska ge till dig. Mm. Ser du en hand? Ja. Ser du nu? Ja. Fokus, fokus, fokus. Det var heter fjärde kvartalet. Jaha. Om man räknar bakifrån. Ja. 3, 4, 5. Och sen kör jag lös. Mm. Sen får du köra. Jag har redan glömt bort vad jag frågade dig. Är jag med? Det var... Jag vet inte om det säger mer om frågan eller om svaret. Jag vet inte. Nej, det kan vara svaret. Det är... Hur går det med Fille? Alltså, känner du Fille? Rinne, jag tycker han är värsta tönten den där killen. Jag ska inte... Du vet. Säkert han som ringer mig nu. Ja. Lägg på. Hallå, vad fan vill du? Rid mig, jag är mitt intervju. Tack! Men du, om du skulle imponera på en tjej med någon sorts rap, liksom, vad sjunger du då liksom? Jag skulle dragit i en klassiker. Mm-hmm. Det är den här. Jag vill vara din Margareta. Får jag vara din? Ska du veta? Stå här vid din dörr med chips och en burk. Lästen. När grät du senast? På vägen hit. Vadå, var du så lycklig för att du skulle få träffa mig, eller? Fan! Tog jag mig? Tid för den här skit! No offense. Jag var inte i den här miljön. Men. Det är bra att vara ärligt. Ja. Nu slog det mig. Men du sa ju att du är 15 år. Ja. Men du körde ju bil hit. Kolla vilken snitch. Vad är det här, bra? Det här får klippa bort. Det är klart att köra bil. Vad säger jag om? Jag sa till dig, jag varvade skolan för en halv månad. Klart att köra bil. Shh, måste säga till alla nu. Kommer alla att ta fast mig för fan? Kom igen. Ja, men så... Jag körde jag en, vad heter det? Det finns andra också. Line. Fan vad rolig du är. Ja, tack. Körde jag bil. Har du några kollegor? Är det några fler som jobbar med det här? För jag har aldrig hört talas om det här jobbet. Nej, jag är ensam i den här yrken. Jag är VD på Snö. Snöavdelningen. Exakt. Snö är annars en annan beteckning för... Wait. Inte att man är förkyld, utan... Snö, är inte det? Att man luktar skit. Nej, men är det inte snö? Kan man inte säga det? Nej, ja, säkert. Men inte i min. Vi promotar oss inte på den sätt. Nej. Vi promotar snö, helt enkelt. Ja. Snö. Snö. Bit från upstairs. Man gör snögubbe med. Ja. Okej. Vanlig snö. Inga annan snö. Från American of United, Sicilian och Colombian. Och också från någon del i Asien också. Colombia och du vet inte vad snö är. Det finns ingen snö i Colombia, men jag vet inte vad du kan om geografi. Men det är kanske en annan program eller någonting. Men jag vet inte vad snackar vi om, men det får duga. Ja, nu är det andra gången jag glömt bort vad jag frågar. Ja, samma här. Vi säger någonting om frågorna. Är du uttråkad? Fan, det kan hända. Ja. I vissa stunder, men inte alla stunder. Hur skulle du säga att man vet att man är bra i sängen? Det här är en, jag vet inte hur det är för alla människor, men första gången som jag dippte serpent, då första brevet så tänkte jag, men det här är normalt, man får ju en brev för att man har gjort så bra jobb. Men när det kom... Får man det? Vadå efteråt? Får man brev efteråt alltså? Så här, du var bra? Ja. Jaha, okej. Det är ingenting du... Nej, jag har aldrig fått brev. För den enda gången som jag vet att man får ett brev, det är ju till exempel om du kanske har blivit klamydiasmittad. Förstår du? Jag är med. Det har jag hört, att då kan man få brev, men då måste man åka till sjukan och så måste man ju kolla liksom. Är det inte den typen av brev som du... Nej, det var inte samma typ av innehåll skulle jag säga. Riktigt. Det var... Eller? Kanske... Jag öppnade inte den riktigt. Jag ska ta
öppnar. Var är du ifrån egentligen? Jag har inte riktigt greppat det. Vilka, alltså, du är... Jamaica. Vad sa du? Jamaica. Jag beror på intellekta. Bom! Bombaglar! När flyttade du hemifrån då? Vad kan jag ha varit? 5-6? Någonstans där, 5-6. 5-6 år? 5-6 och en halv. Det är tidigt. Det är tidigt, det var jävligt tidigt. Vad sa de då? De sa, you go girl. You go girl. You go. Vadå? Gå, lev liven. Fånga dagen. Gör en som bör. Erövra. Kom hem när jag är hungrig. Vad vill du aldrig höra i sängen? Vad blir för mat? Inte för att kan jag inte servera mig. Det finns tid och plats för allting. Vad blir det för mat? Är det något som har sagt det till dig? Inte det med, men jag vet att jag har själv gått där i tankarna. Vad ska vi äta till middag i övermorgon? Hänger med. Kan du säga någonting som man kan säga när man har sex, men som du också kan säga på en familjemiddag? Ge mig din banan. Det är man, om någon sitter bredvid, kan jag få din banan? Kanske. Eller vänta, där blir någon som kan säga något till mig. Där blev lite syftning fel från Martins sida. Där, vilken svensk artist skulle du helst vilja skeda med? Skeda med? Mm. Jag är anti-sked. Är du anti-sked? Jag är mer fällkniven. Vad är det för något? Vad gör man, hur gör man då? Fällkniv? Ja. Och så kommer det med... Och så trycker man ner varandra. Uh-huh. För då kommer den in i en, vad heter det? Det är en yogaställning som vi lärde oss i munk när jag var i Tibet. Mm. Så man gör så och då det sätter igång alla muskler kring kärn och G-punktar och så. Så den, fältkniven. Okej, vem vill du göra fältkniven med då? Jag har ju gjort med allt och alla. Har du det? Som har jag någonsin velat med. Mm-hmm. Du har aldrig frågat mig? Nej. Varför? Det har inte varit aktuellt. Är det något fel på mig eller? Tycker du att jag är... Nej, det är inte min plats att tycka någonting. Du är bra som du är, Martin. Tack. Men tack. Alla behöver inte vara intresserade av dig. Nej, det är sant. Är det sant? Varför ska du lukta under min arm? Ja, det är en grej jag gör med alla mina gäster. Okej, det börjar med att lukta under armen och sen gå och skita i pool. You go girl. Okay. Vad säger du? Det var fräscht. Var fräscht? Ja, det var fräscht. Okej, får lukta under din. Ja, kör. Lukta kvar. Du luktar kvar, man. Du har, kör du deffar? Jag kör lite 16-8 faktiskt. I knew it! Boom! Paddy, lilla. Ja. Martin, Björka. Stora. Ja, tack för att du kom hit. Yeah, it's been a pleasure. Puss! Vi hörs vi. Vi hörs vi.